Okej, okay, jag var bara tvungen att filma det här för det här är så jävla häftigt. Titta, man går liksom här. Och så går man på, man ser bara det här. Och sen precis när man går runt hörnet så ser man det här. Är det inte helt fantastiskt? Alltså det är fan vackraste byggnaden på jorden. En av dem i alla fall. Nu måste jag gå, men det här har varit en demonstration av mig. Hej då.